Hej och välkommen till Assyria TV. Som vi har annonserat idag tidigare kommer vi ta upp konflikten i Artsakh, i Nagorno-Karabakh och Azerbajdzjans attacker mot civila befolkningen i området. Det håller på att ske en etnisk rensning inför världens ögon och det är som att spela upp en film från 1915 under folkmordet. Vi ser nästan samma film. Vi kommer ställa en hel del frågor kring den här frågan till docent Svante Lundgren. Dels, han är jätteinsatt i den här frågan, historiskt perspektiv, både vad gäller kring assyrier och armenier. Så vi välkomnar dig, Svante. Välkommen till Assyria TV. Tack så mycket, Dikran. Vi hade gärna välkomnat dig i ett annat ämne, kanske en lite mer roligare ämne, men dessvärre så är det ett otroligt tuff och jobbig situation och tid armenier går igenom i Artsakh. Om vi börjar med att Svante gör en bakgrunden till den här konflikten lite historisk. Var kommer den här ifrån? Vad är roten till problemet? Vi ser en liten enklav där, en liten enklav där, som att ha planterat problem som skulle dyka upp senare i framtiden. Kan du berätta lite bakgrunden till de här konfliktområden, Svante? Det här är ju en lång och också rätt komplicerad konflikt, men jag ska göra mitt bästa. Vi går tillbaka till 1920-21. Då blev det hela det här området kom under Sovjets kontroll. Och då beslöt Sovjetmakten att området Nagorno-Karabakh skulle tillhöra Azerbajdzjan, trots att mer än 90% av invånarna där var armenier. Mm. Och så var det så sen under 70 år i Sovjetunionen att det här var en del av av Sovjetrepubliken Azerbajdzjan. Nagorno-Karabakh hade då en status som ett autonomt område, men inom denna Sovjetrepublik. Och Sovjetmakten var ju väldigt totalitär och hård, så man inga sådana etniska spänningar och konflikter tilläts att komma upp till ytan. Så det var först i slutet på 80-talet när Sovjetmakten lite mjuknade, det var på Gorbachevs tid, så då startade en rörelse i Nagorno-Karabakh bland invånarna som 1988 då vände sig till Moskva och bad om att få bli överflyttade från Sovjetrepubliken Azerbajdzjan till Sovjetrepubliken Armenien. Moskva sade nej till den här förfrågan, men det ledde också till stark ilska i Azerbajdzjan och det ledde till flera pogromer, alltså helt övergrepp, folkmassor som anföll vanliga armenier och lynchade dem, slog ihjäl dem. Vid den här tiden bodde det flera hundratusen armenier i Azerbajdzjan. Så spänningarna mellan de här båda grupperna ökade i samband med att sovjettrycket lättade. Och sen då hösten 1991 så då blev det ju klart att Sovjetunionen kommer att upphöra att existera. Och alla sovjetrepubliker blev självständiga, utropade sin självständighet, gjorde också Armenien och det gjorde Azerbajdzjan. Och Nagorno-Karabakh, där ordnade man då en folkomröstning om självständighet. Och det blev ett rungande ja till självständighet. Men det här ledde sen då till det första kriget från 91 till 94 som Armenien segrade i. Så att när vapenstilleståndsavtal slöts sedan 1994 så då kontrollerade Armenien inte bara större delen av Nagorno-Karabakh utan också ett omkringliggande område, alltså en slags buffertzon runt själva Karabakh. Och det där har ju Azerbajdzjan aldrig accepterat utan naturligtvis planerat och hoppats på revansch på att kunna ta tillbaka det här området. Och
Och det har också förts förhandlingar och man har försökt nå en fredlig lösning men utan resultat. Mm. Och sen för 3 år sedan, faktiskt idag exakt på dagen för 3 år sedan, alltså den 27 september 2020, då anföll Azerbaijan med full militär styrka mot Nagorno-Karabakh. Det var ett krig som då varade i 44 dagar. Och den här gången segrade Azerbaijan. Och ryssarna sen tvingade parterna till ett vapenstilleståndsavtal den 10 november efter 44 dagars krig. Och då hade Azerbaijan erövrat vissa områden och Armenien blev tvunget att också ge tillbaka vissa andra områden i den här just omkringliggande områden, i den här buffertzonen. Men kvar under armeniskt styre blev ändå större, en viss del, en betydligt minskat territorium, men ändå ett territorium, en del av det ursprungliga Nagorno-Karabach. Och där bodde då ända fram tills för en dryg vecka sedan 120 000 armenier. Och Azerbaijan har ju bara väntat på ett tillfälle att få ta också det sista som blev kvar. Mm. Och förra veckans tisdag då kom det här militära anfallet som ledde till att Karabach-armenierna en dag efter, ett dygn efter anfallet kapitulerade. Vilket var det enda de kunde göra. De sparade en massa människor. De hade ju ingen möjlighet att stå emot Azerbaijans armé. Och det här innebär ju slutet på Nagorno-Karabach som en armenisk enklav. Och nu flyr människor. Det sägs att redan 50 000 av dessa 120 000 har flytt nu bara på några dagar. Och resten kommer att fly under de kommande veckorna. Och Nagorno-Karabach töms då på sin armeniska befolkning. Så det är en klassisk territoriell konflikt, två stater som bägge gör anspråk på samma territorium. Det har varit grunden till de här stridigheterna som har blossat upp under de 30 senaste åren. Mm. Men Svante, det här har vi sett alltså på många olika andra platser också i alltså före detta Sovjetunionen. Alltså om man tittar på kartan så finns det ett område som heter Nakhchivan, det gröna området här. Sen finns det det här, Karabach. Alltså, har sovjetiska strategin varit att plantera de här konfliktområden? Varför lämnar man ett område inne i Armenien nästan och lämnar ett område inne i Azerbaijan med armenisk majoritet? Ja, det är en bra fråga varför. Alltså grundproblemet är ju det att om Sovjetregimen 1921 hade bestämt att Nagorno-Karabach ska tillhöra Armenien eftersom befolkningen där är nästan uteslutande armenisk, då hade det här problemet aldrig uppstått antagligen. Så varför gjorde Sovjetregimen det beslut man gjorde? Antagligen tänkte man att det är lättare att kontrollera de här staterna om man har sådana här enklaver här, att de inte är så enhetligt, etniskt enhetliga. Mm. Och i många andra sovjetrepubliker så skedde ju en ganska betydande förryskning också, man flyttade in rysk befolkning. Så det var lite sån här taktik från sovjetstatens sida som banade väg för de här problemen som nu dyker upp sen långt senare. Ja, alltså för utomstående är det lite märkligt att inte ens Armenien stödjer en sån där Nagorno-Karabach-republiken. Hur kommer det sig? Alltså varför gör inte ens Armenien det när Karabach utropade självständighet och så vidare? För om vi jämför med Kosovo så har vi en helt annan bild. Men varför inte? Alltså då 1991 efter den här folkomröstningen så utropades alltså en republik där republiken Artsakh, och den har då
fungera som en de facto stat. De har alltså haft en folkvald president, en regering, ett folkvald parlament. De har haft statliga institutioner, ämbetsverk och så vidare. Men de är inte erkända av någon enda stat i världen. Och inte ens av Armenien. Och det måste jag erkänna, att det vet jag inte varför Armenien inte officiellt har erkänt. Armenien har ju under hela den här tiden stött den här. Det är en liten republik. Den hade 150 000 invånare som mest. Den skulle aldrig ha klarat sig själv, utan den behövde alltså både militärt och ekonomiskt och annat stöd från Armenien, och har fått det också. Men rent officiellt har inte ens Armenien erkänt den här republiken. Mm. Och inga andra länder heller. Och det förstår jag nog i viss mån, för det här. Det är ganska många länder som har minoriteter och också har separatistiska rörelser inom sina gränser. Men Storbritannien, där är Skottland där många vill bli självständiga. Spanien har Katalonien och Baskien, Frankrike, Korsika och så vidare. Så många stater är rädda för det här att om liksom ett område förbryter sig ut och blir självständigt i ett annat land, så sprider det här sig och kanske kommer till slut också till vårt land. Mm. Så därför har många stater då varit väldigt negativa till det här att låta att erkänna Artsakh som en självständig stat. Men du nämnde här Kosovo. Mm. Att där finns ju ett exempel, och Kosovo och Artsakh, Nagorno-Karabakh, liknar varandra oerhört mycket. Mm. För Kosovo var inte en delrepublik i Jugoslavien såsom Serbien och Kroatien var, utan det var ett autonomt område inom Serbien. På samma sätt som Nagorno-Karabakh var ett autonomt område inom Azerbajdzjan. Men världssamfundet tillät Kosovo att gå och bli självständigt. Och det beror ju på stormaktspolitiska hänsyn, det vill säga västvärlden kom i konflikt med Serbien, och därför så stödde den här Kosovos självständighet, medan västvärlden då hela tiden har haft relationer, hyfsade relationer, och har tagit hänsyn till Azerbajdzjan. Mm. Så därför tilläts Kosovo göra någonting som Karabach-armenierna inte tilläts göra. Men med andra ord, Svante, som jag har skrivit på den här bilden, med andra ord så är den här politiken ren och skär hyckleri. Så självständighet till Kosovo, ja, det passar. Vi har goda relationer med Azerbajdzjan, där passar inte med Nagorno-Karabakh. Om inte det här är en ren hyckleri, vad kan det vara annars? Ja, men så är det. Hyckleri eller man använder olika standarder i olika konflikter som är ganska liknande. Men så är det här i världen alltså. Vi styrs inte av principer som vi konsekvent följer här i världen, utan det är maktpolitik och maktintressen. Mm. Men var det bara Serbien eller Jugoslavien som var målet? Mm. Man ser nästan, okej, okay, det här gamla Jugoslavien var en stark allierad med Sovjet eller med Ryssland. Vi startar en brand i ryska intresset här. Men om det är Nagorno-Karabakh, det är också en konfliktområde som kan orsaka en brand i bakgrunden till Ryssland. Ser du en sån där, teori eller möjlighet att det ligger i västvärldens intresse att skapa konflikt på baksidan, bakgrunden i Ryssland också? Jag håller inte riktigt med det där, för alltså Jugoslavien var ganska självständigt från Sovjetunionen, trots att det styrdes av ett kommunistiskt parti. Och den här konflikten planterades nog inte av västvärlden för att skada Ryssland, utan det var interna etniska spänningar där, framförallt mellan serber och ena sidan och kroater och andra sidan. Men så det här, Ryssland spelar en stor roll i det här sammanhanget, men konflikten finns nog inte därför att man vill åt Ryssland, utan det är en genuin etnisk konflikt. Mm. Men Svante, om jag ställer dig frågan så här. Nu under 30 år, Armenien har aldrig varit i den här militära styrkan så att de kunde stå emot egentligen Azerbajdzjan. Men Azerbajdzjan har
inte vågat ge sig på Armenien eller Nagorno-Karabach förrän nu. Och hur kommer det sig? Och vi ser Rysslands tystnad i det här och nästan släpper fram Azerbaijan. Vad beror det här på? Dels har det nog att göra med det att Azerbaijan genom åren satsade väldigt mycket på sin militär. Det gjorde Armenien också i och för sig, men Azerbaijan hade mer resurser att göra det. Så att när tiden gick så ändrades styrkebalansen rent militärt. Så därför kom det här. Redan 2016 försökte man ju med ett anfall. Men det kriget varade bara i 4 dagar. Och dels för att Azerbaijan mötte ganska hårt motstånd vid fronten. Men också därför att Ryssland då ingrep och tvingade egentligen parterna till att sluta strida. Det gjorde man 2016. Men sen då för 3 år sedan, 2020, då ingrep Ryssland först väldigt sent. Först efter att Armenien var liksom klart i underläge. Och det beror på det som utvecklingen i Armenien. Det vill säga ännu 2016 så styrdes ju Armenien av ganska pro-ryska krafter. Men i den fredliga samhällsrevolutionen 2018 så kom ju en mer västinriktad regering till makten. Och Putin har ogillat denna regering och dess premiärminister Pashinyan från allra första början. Och därför ingrep han Putin alltså väldigt sent 2020, för han ville liksom ge Pashinyan en läxa. Och därför lät han Azerbaijan vinna innan han tvingade fram en fred. Och nu det som hände förra veckan och det som har hänt de senaste 9-10 månaderna, så det är alldeles uppenbart att Ryssland nu har spelat tillsammans med Azerbaijan. Och det här sista anfallet då förra veckan, Azerbaijan meddelade officiellt att man hade informerat ryssarna om att anfallet kommer. Och alla som är insatta menar att det handlar inte bara om att man hade informerat ryssarna, man hade fått grönt ljus av ryssarna för att starta det här anfallet. Och det beror på att Pashinyan och den armeniska regeringen under de senaste veckorna har allt mer gått i västlig riktning och också uttalat väldigt skarp kritik mot Ryssland för att Ryssland inte lever upp till sina förpliktelser här. Och sånt gör man inte ostraffat. Alltså Putin vill visa alla inom sitt intressesfär att gör ni Armeniens misstag och börjar flirta med väst och börjar kritisera Ryssland, då kan det gå så här. Mm. Det är liksom Rysslands roll i det som har hänt här. Men ser du som ett misstag välja ett fel väg av Pashinyan att driva landet mot väst och skapa såna här dåliga relationer med Ryssland? Var det smart gjort eller kunde han ha gjort det under en längre, saktare process alltså? Ja, det där är en bra fråga. Jag är kanske inte riktigt rätt person att nu göra en bedömning där. Ja, så Pashinyan försökte mycket väl hålla sig på god fot med Ryssland. Alltså när den här samhällsrevolutionen ägde rum och maktskiftet så var han väldigt tydlig med att det här handlar om inrikespolitik. Mm. Och framförallt om att vi måste få ett slut på korruptionen. Det handlar inte om att vi skulle ändra vår utrikespolitiska orientering. Så han var mån om att hålla goda relationer med Ryssland. Men bara det att folk gick ut på gatorna och fick till stånd ett regimskifte, redan det skrämde ju upp Putin. Han var ju rädd att det skulle sprida sig. Och sen inriktade han sig också försiktigt då mot västvärlden. Han trodde ju att om vi bekämpar korruptionen och om vi demokratiserar landet så kommer vi att närma oss västvärlden, vilket man också gjorde. Och man försökte göra det utan att irritera Ryssland för mycket, men det verkar ändå som att Ryssland, Putin ogillade det här, så att han tillät att Azerbaijan gav Armenien en läxa. Säkert, det finns de som anklagar att det är Pashinyans fel att han
stötte Ryssland ifrån sig och det här är priset man fick betala. Men samtidigt tror jag finns det en stor folklig besvikelse med Ryssland i Armenien. Alltså, ja, det ser jag på kommentaren också. Ett stort stöd också för att för den här västinriktningen. Vi ska söka våra vänner och allierade mer i västvärlden än i Ryssland. Mm. Jag ser kommentarerna som kommer också skriver att Ryssland har svikit Armenien. Men om jag ställer frågan så här, Svante. Men vad förväntar sig Pashinyan om han gör en militärövning i Erevan med amerikaner? Vad ska de förvänta sig om de skriver på det här arresteringsorder på Putin? Alltså han kunde skjuta upp såna här saker så att när allt runt omkring honom brinner så ska man vara kanske smart och hålla sig undan och inte dra till sig en massa uppmärksamheter. Det verkar inte vara det smartaste draget att militärövning med USA och arresteringsorderna ansluta sig till det här. Och så kan vi egentligen lägga till några till, men nu är vi här. Nu situationen är den som den är. Ser du att vi har i och för sig gått in på det där, men har Armenien, om du skulle sätta finger på vad Armenien har gjort för misstag i den här konflikten. Vissa säger att Pashinyan har vikit sig i varje gång och nästan, vissa kallar honom för Turkiets vän alltså till och med. Vad säger du om det här, om du sätter finger på vad Armenien har gjort för fel? Ja, för det första kan vi säga att rent militärt har Armenien gjort misstag. Det vill säga, det är alldeles uppenbart att militärledningen var för självsäker. Man tänkte så här, vi vann det första kriget på 90-talet. Och det gjorde vi bland annat därför att våra soldater, de kände terrängen mycket bättre och de hade högre stridsmoral för att de stred för sin överlevnad. Och det är fortfarande så. Vi känner terrängen bättre och vi har högre stridsmoral. Så vi kommer att vinna nästa krig också. Så verkar man ha tänkt. Och då missar man totalt det här att Azerbajdzjan rustade upp och köpte in väldigt avancerade, moderna vapen från framförallt Israel och Turkiet. Och Armenien hängde inte alls med i den här upprustningen. Och insåg inte att vi måste göra någonting. Så kom kriget och då stod man där och var oförberedd. Så rent militärt gjorde man misstag, man var för självsäker. Sen rent politiskt, nu det är ju lätt att vara efterklok, men under den här tiden innan det här kriget för 3 år sedan, som sagt så fördes ju förhandlingar. Det var ju den här organisationen för samarbete och säkerhet i Europa, OSSE, som egentligen drev de här förhandlingarna inom en så kallad grupp som kallades för Minskgruppen. Och 2 gånger var man ganska nära att komma till ett avtal, men det föll sen och parterna skyller på varandra. Och så här i efterhand så kan man ju tänka sig att kanske Armenien borde ha varit lite mer flexibel och lite mer kompromissvillig då och fått till stånd en fred. Då hade man undvikit den här katastrofen. Men det är ju lätt att säga nu i efterhand. Att så borde man ha gjort. Att när man sa nej så hade man kanske goda skäl till att säga nej. Jag är inte så insatt i de här förhandlingarna, alla detaljer. Men som sagt, man var lite för självsäker. Man trodde man skulle klara sig militärt, vilket det visade sig sen att det gjorde man inte. Sen Pashinyans agerande. Alltså, jag vet att han är en väldigt polariserande person, många tycker att han har misslyckats totalt, han har svikit, han har gett efter. Jag är inte den rätta personen att bedöma det där, men alltså när han skrev på det där vapenstilleståndsavtalet 10 november så hade han inte mycket val. Alltså, hade kriget fortsatt en vecka till, då hade det som hänt nu hade hänt redan då. Alltså. Han köpte sig
tre års tid, sen hände det i alla fall alltså, så att det här, men det blev en väldigt svår situation oberoende vem som skulle ha styrt Armenien. Mm. Men när det gäller motståndet, Svante, fortfarande armenierna i Artsakh gör en stark motstånd. Alltså idag meddelade Azerbaijan att 192 av deras soldater dödades i strider. Så det säger en hel del motståndet, men alltså när det gäller terrorbalansen i militärutrustning så kan armenierna aldrig mäta sig med Azerbaijan. Än mindre med hjälpen Azerbaijan får ifrån alla runt omkringliggande. En sak, Özcan har skickat en bild på Enver Pasha. Den här ser du, den logga som sitter på azerbaijanska militären, alltså hjärnan bakom folkmordet sitter på Azerbaijans militärens kläder. Özcan ställer den här frågan, ser inte västvärlden den här och hur kan de stödja? Jag kan utveckla den så här, Svante, en annan bild, till exempel när Aliyev festar med British Petroleums chefer. De har jättestor intresse där. Och vi kan gå över till en annan bild som nästan förkroppsligar hyckleriet i mina ögon med Ursula von der Leyen. Vad säger du om det här? Det är utan tvekan så att det är stort hyckleri från västvärldens sida i den här frågan. Om det är någonting som nu den här katastrofen som äger rum just nu måste lära västvärlden, alltså både USA och EU, så det är alltså det är två saker. För det första, man kan aldrig lita på auktoritära ledare. Och det andra är att det lönar sig inte med liksom eftergifter. Det är bara hårt mot hårt som gäller. Det vill säga, redan för tre år sedan när Azerbaijan gick till anfall, då borde Azerbaijan ha fått betala ett pris för det. Inte bara i form av verbala fördömande utan i skarpa sanktioner. Vi såg ingenting av detta då. Sen för mer än 9 månader sedan så startade Azerbaijan en blockad mot Nagorno-Karabakh. Man blockerade den enda landförbindelsen mellan Nagorno-Karabakh och Armenien, vilket ledde till att det så småningom här i somras blev akut brist på mat och mediciner och drivmedel. Och det här drev befolkningen nästan till humanitär kollaps. Den här blockaden fördömdes av västvärldens ledare i ord, men inga som helst handlingar. Och EU till exempel var väldigt tydliga med detta, EU-kommissionen, att vi fördömer blockaden, vi kräver att Azerbaijan häver den, men det här hindrar inte att vi fullföljer det gasavtal som vi har ingått. Och den här bilden just när Ursula von der Leyen var i Baku, så det var ju för att ingå ett gasavtal. Mm. Så det är helt klart här att Europa har betalat för Azerbaijans gas med armeniskt blod. Jag vill återkomma till den frågan, Svante. Om vi sätter de här sakerna mot varandra, hur när Ryssland invaderade Ukraina och hur västvärlden mobiliserade sig mot Ryssland och fördömde Ryssland och gjorde Ryssland och Putin paria och allt kring det här med sanktioner och allt möjligt. Men Putin är inte diktator om vi jämför med Aliyev. Aliyev har ärvt landet ifrån sin pappa. Han är en regelrätt diktator. Men vad vi ser i hanteringen av den här frågan, om vi jämför med de här konflikterna, det är nästan identisk. Men västvärlden förhåller sig på ett sätt mot Ryssland, men på helt annat sätt mot Azerbaijan. Nu när vi tankar våra bilar så finansierar vi dödandet av armenierna i Artsakh. Men när Ryssland invaderade Ukraina så anklagade, det gick runt i medier,
När man tankar sin bil så dödar Ryssland ukrainare. Men det är inte vi som importerar bensinen. Alltså, varför har man den här dubbla standarden mot Ryssland å ena sidan och Aliyev å andra sidan? Det är en bra fråga. Det är ett hyckleri och det är ett inkonsekvent beteende. Nu är det ju förstås det att Ryssland och Ukraina är betydligt större länder. Och det står mera på spel. Att det är ju det att om Ryssland tar Ukraina så kanske Polen eller Baltikum är nästa. Om däremot Azerbaijan tar Armenien så hotas inte Europa eller något NATO-land för den sakens skull. Så cyniskt tror jag många tänker också. Men precis som du säger, bägge fallen de liknar varandra. Det handlar om en diktatur som anfaller en demokrati som begår talrika krigsbrott, som bombar civila och så vidare. Och den ena diktaturen som gör så här straffas hårt med det ena sanktionspaketet efter det andra. Man stänger av dem från internationella idrottstävlingar och så vidare. Den andra diktaturen belönar man genom att ingå ett gasavtal med, och de får fortsätta att ordna stora internationella idrottstävlingar, och de inbjuds till väst och allsammans. Det är två helt olika behandlingar av två skurkstater som beter sig på ganska liknande sätt. En annan tittare ställer en fråga. Egentligen jag hade något liknande fråga, men jag ska ta tittarens fråga. Svante från YouTube, så ställer han sig en fråga till Svante: vad beror Sveriges knäpp tysta hållning, Sveriges världsberömda tysta diplomati, gått i graven när det gäller armenier? För 3 år sedan som var Sverige gjorde precis som så gott de allra flesta andra länderna i Europa, det vill säga man fördömde inte angripare, Azerbaijan, som startade kriget, utan man vädjade till vardera parten om återhållsamhet och att återgå till förhandlingsbordet, vilket ju var väldigt i vilket annat sammanhang skulle man inte fördöma den som startade det hela. Och det här gjorde man av någon slags sån här, det var då Sverige skulle snart bli ordförandeland i OSSE. Och man ville på något sätt inta en mer sån här neutral hållning för att sen som ordförandeland kunna förhandla och så vidare. Därför ville man inte ta ställning då. Och varför man är tyst nu, så det handlar ju om den här farsen till NATO-process, det vill säga att man är tvungen att hålla sig på god fot med Erdogan nu för att han inte ska stoppa vårt NATO-medlemskap. Så just nu vågar Sverige ju ingenting göra som skulle irritera Erdogan. Så det här, den humanitära stormakten som Sverige inbillade sig att man var och kanske var i någonting, så vi ser ju ingenting av detta nu. Nu är Sverige en svensk tigare, är ju mottot för Sverige i de här frågorna just nu. Alltså, länderna har sina intressen, Svante, och man ser i slutändan så är det landets intresse som ligger före, men jag ser det här hyckleriet även i media som skulle vara självständiga, som skulle rapportera saker och ting som det är. Men när jag läser, när jag ser rubriker, till exempel när jag läste den här rapporteringen av SVT, Azerbaijan har inlett en antiterroroperation i utbrytarregionen. Och vi såg, det fanns bilder som rullade, video, det är bara civila, alltså civila som attackerades hela tiden. Ja, alltså, vad ska man säga? Alltså, då ställde jag frågan, har inte SVT alltså skam i kroppen som rubricerar en sån där text? Men sen kom jag på mig själv att de inte har det. Hur ska vi förhålla oss till media då? Alltså, medierna har skött det här väldigt dåligt, det är min övertygelse. Efter det här första kriget då för 3 år sedan,
så skrev jag en ganska lång text som finns på min blogg som handlar om svensk media, som visar, som är väldigt kritiskt med få undantag. Alltså, bara som ett exempel, när Azerbaijan anföll, alltså alla som har följt den här konflikten lite såg ju att det var ett azerbaijanskt anfall. Mm. Men de anklagar naturligtvis Armenien för att ha provocerat vid gränsen och att det så här. Och svensk media skrev ungefär att strider har blossat upp och parterna beskyller varandra. Nå, vissa kommentatorer sen skrev då klart ut att det var Azerbaijan som började med nyhetsförmedlingen. Och det beror dels på det att det finns ganska få journalister i Sverige som kan den här konflikten. Och därför, så det man gör, man snappar upp lite enkla nyheter från internationella nyhetsbyråer och så sätter man ihop någonting utan att kunna riktigt analysera vad som händer. Mm. Nu faktiskt förra veckan så var det definitivt bättre. Visserligen det fanns de här, som du säger, misslyckade rubriker, men alla sa klart och tydligt att Azerbaijan inledde det här. Mm. Och det här, den här antiterroroperationen som de kallade, man citerade deras påstående, men det här, det var helt uppenbart att också svenska journalister insåg att det här är bara en ursäkt som man ett svepskäl som man tar till. Mm. Så, och nu har det varit ganska mycket fokus de sista dagarna på den mänskliga katastrofen där. Man har verkligen visat att det är civila som drabbas. Och det har varit större intresse också för det här. Men under den här blockaden som pågick i 9 månader, då var ju intresset minimalt. Mm. Och till exempel, ännu då i början av augusti så var det en person, Luis Moreno Ocampo, han var den första chefsåklagaren vid internationella brottmålsdomstolen i Haag. Och han kom med ett expertutlåtande där han sa att det som händer nu, det är uppfylla kriterierna för folkmord. Och det här skakar om media i den engelsktalande världen, och BBC och brittiska och amerikanska tidningar började skriva mycket mer om det här, icke i Sverige. Utan det var först sen förra veckan när striderna bröt ut, när vapnen började tala, då blev det medieintresse. Och nu när folk flyr, så nu står ju västerländska journalister där på rad för att titta på de här stackars människorna och vill ha kommentarer av dem. Så medieintresset har varit lågt, kunnande om den här konflikten har varit dålig. Lite bättre nu den här veckan, ett större intresse i alla fall för det. Jag kan inte klaga på svensk media, för jag har själv blivit intervjuad av både Aftonbladet och TT, så att det finns det. Men det kom väldigt sent, det här uppvaknandet till. Jag faktiskt här i somras, då när den här blockaden höll på att leda till humanitär sammanbrott, då diskuterade jag den här saken med några journalister. Och deras försvar var alltid det här att man sa att intresset för den här konflikten är lågt i Sverige. Mm. Och det kan så vara. Men om det pågår folkmord, vilket då en världsledande människorättsjurist påstår, i Europa, då måste det ju vara en nyhet, alldeles oberoende hur intressant regionen är i vanliga fall. Men Svante, den här åklagaren är inte aktiv i tjänst? Nej, han var chefsåklagare först när den här domstolen inrättades för 20 år. Men han hade en period och han inte var där. Mm, ja, så det är lite märkligt att före detta åklagare som kommer ut. Men vad är de här instanserna nu? Alltså den här internationella brottmålsdomstolen, det är ju därför som det här Armeniens regering nu vill underteckna Romstadgan och gå med i den här för att kunna ställa azerbaijaner till svars. Men det har ju samtidigt, som vi pratade om tidigare, här reta upp Ryssland för den här samma domstolen har ju också utfärdat en häktningsorder mot Vladimir Putin. Så egentligen så borde vi förvänta att de utfärdar en häktningsorder på Aliyev också. Här träffar vi ännu en hyckleri ifrån
de här instanserna som verkar styras av stora makter ändå. Det handlar inte om vad som är rätt och rättvis och så vidare. Det är den starkaste som driver igenom sina beslut som de vill i slutändan. Alltså. Så är det realpolitiska läget. Ja. Svante, när jag såg de här bilderna och det är uppenbart att det är en film i repris vi ser. Och du vet att du följer våra frågor jättenära, Seifo-frågan, och har skrivit böcker om assyrier och armenier. Vi har skrikit oss hesa i Seifo-frågan. Men nu, alltså, jag nyktrar till. Varför ska vi göra det här? Varför ska vi be till exempel Sveriges regering implementera Seifo-beslutet? Varför ska vi jaga de här västländerna? Alltså, erkänna ett folkmord som har skett för 108 år sedan, men blundar för det som sker nu. Så varför ska vi göra det? Ja, det är en bra fråga. Det är väldigt sorgligt att det är på det här sättet. Och till exempel Joe Biden, han kommer ju att gå till historien som den första amerikanska president som konsekvent i sina uttalanden varje år den 24 april använde ordet folkmord, genocide. Den första amerikanska president som gjorde det. Men han kommer också gå till historien som den som inte stoppade de andra armeniska folkmorden när det ägde rum, vilket han hade kunnat göra. Bara en vecka innan Azerbaijan anföll förra veckan så var det en representant för USAs regering som sa att USA kommer inte att tolerera en etnisk rensning i Karabach. Men hur ska de göra det? Det är en red line för USAs regering. Mm. Och så skedde det nästa vecka och USA beklagar den men gör ingenting. Det är sorgligt. Det är jättesorgligt. Mm. Men hur ska USA göra det, sånt? När jag såg alltså vem som har kommit till Yerevan häromdagen. Samantha Power, tror jag, det var ifrån USAID. Alltså om USA skulle vara intresserade av att verkligen hjälpa armenierna. Okej, sen militär då. Varför skicka en kvinna från USAID? Alltså... Nu kan ju USA inte riktigt liksom gå in i den här klassiska send in the marines. Det finns ryska soldater i regionen och man kan inte riskera att dras in i något stort krig där. Det som USA kunde ha gjort är ju att redan tidigare, och EU med, efter det här kriget för 3 år sedan infört sanktioner. Hade man då straffat Aliyev-regimen för det den hade gjort, då hade den stoppat där och inte fortsatt. Men eftersom man inte straffade Aliyev-regimen så tolkade den ju budskapet som att okej, man kan göra sånt här utan att behöva betala ett alltför högt pris. Så då kan vi fortsätta. Och det fortsatte man nu förra veckan. Och nu blir frågan, vad gör man nu? Kommer man nu att straffa dem för den etniska rensningen som blir resultatet? Samantha Powers, hon är från USAID, alltså på motsvarigheten till SIDA. Och det västvärlden gör nu är att nu skickar de ju pengar till Armenien för att hjälpa flyktingarna. Och det är ju bra i och för sig att de gör det, men det är helt uppenbart att man gör det av dåligt samvete. Det vill säga, när man inte gjorde det man kunde för att stoppa den här katastrofen så köper man sig lite gott samvete genom att i alla fall hjälpa katastrofens offer. Ja, det är svårt att svälja de här smutsiga spelen faktiskt. Jättesvårt att svälja. Men om jag ställer dig en sista fråga, Svante. Det är väldigt uppenbart att kriget kommer inte stanna med att Artsakh är borta. Jag ser, även om det inte är tömt, men jag ser ingen överhuvudtaget chans att Artsakh kommer klara sig. Men frågan är om Armenien kommer klara sig. För om vi tittar på den här kartan, här finns det intresse av att koppla Nakhchivan-området med Azerbaijan. Och då är det här röda området, gränsen till Iran, är i stor
fara. Sista fråga. Tror du att det stannar med att Artsakh försvinner, Svante? Nej, varken jag eller andra som känner den här konflikten väl tror att det är slut i och med detta. Det är alldeles uppenbart att Azerbaijan nu är också som på något sätt uppeggade av den här framgången nu genom att man har tagit Artsakh, planerar för mer. Och det är bara någon dag sedan så uttalar sig Azerbaijans president Aliyev då när han pratade om det som man kallar för västra Azerbaijan. Mm. Och västra Azerbaijan, alltså det är den södra delen av Armenien. Och det han sa nu, som han har sagt tidigare, han sagt att västra Azerbaijan, det är vårt historiska territorium. Och budskapet är väldigt klart. Karabach är vårt territorium, vi har rätt att ta tillbaka det. Om västra Azerbaijan också är deras territorium, då har de också rätt att ta tillbaka det. Det är det budskapet han säljer ut till sitt eget folk, förbereder dem för nya krig. Så det enda som kan stoppa honom från att förverkliga de här planerna, en attack på själva Armenien, det är ju att han nu straffas för det han har gjort så hårt att det stoppar honom. Det vill säga sanktioner, klara sanktioner. Om han kommer undan nu med att världen beklagar det som har hänt och gör ingenting mot honom, då stoppar han inte här. Utan då sitter vi här igen om ett halvår eller ett år och diskuterar nästa armeniska tragedi. Ja, man kan nästan ge upp det där hoppet också, Svante, när man tittar på det här, den här bilden. Inte prata om sanktioner. Man belönar den här diktatorn att attackera. Alltså, vi betalar med våra skattemedel, finansierar nu attacken mot armenier genom att köpa Aliyevs gas. Okej, Svante, vi får följa upp händelserna, men har du något mer tillägga innan vi rundar av, Svante? Jag tror att vi hann täcka ganska många områden. Det här är en fruktansvärd mänsklig tragedi. Det här handlar ju om människor som fördrivs från sina hem. De har bott där i hela sitt liv, och deras förfäder har bott där i många, många generationer. Det är mångtusenårig armenisk närvaro i detta område som nu upphör på detta väldigt tragiskt. Mm. Svante, förlåt, jag ska ställa en sista fråga jag kom på. Jag såg Pashinyans agerande att försöka bygga en relation med Azerbaijan och Turkiet, skapa fred och sånt där, som är väldigt positivt. Vad säger du om den där stegen han tog för att skapa fred med sina närmaste grannar? Kan de överleva om de inte skapar fred med de här länderna? Alltså, strävan efter att få fred med Azerbaijan, ett fredsavtal där och upprätta relationer med Turkiet är ju i sig något positivt. Det är klart att det skulle vara bra om det skulle bli fred och stabilitet här. Ingen vill ha nya krig. Det är allt för många, framförallt unga män, som har stupat i de här många krigen som har hållits. Så absolut vill ingen ha mer krig. Frågan är bara om man ska komma till något slags avtal med Azerbaijan och med Turkiet, på vilka villkor. Och hittills är det ju uppe, Aliyev har ju väldigt tydligt sagt att om inte Armenien går med på ett avtal på våra villkor, så då ska de få känna den azerbaijanska knytnäven. Det är ju inte en normal förhandling mellan jämbördiga partner, det är ju en utpressning av den svagare parten. Ja. Okej, Svante, tack så jättemycket. Vi får kanske lite senare, om det händer något nytt i det här fallet, återkomma till dig. Men vi tackar jättemycket för din tid, Svante. Tack för att jag fick vara med. Tack. Det var vårt program om händelserna i Armenien, mellan Armenien och Azerbaijan. Vi kanske återkommer till den här konflikten lite senare om det händer något nytt. Men tack för att ni har tittat, och god kväll.